Sky. Driver bollen framåt just som vi passerar mittmärket av andra halvlek. Kosica för hemmalaget till Namani. 1-0 AFC. Kosica försöker ta in till Namani. Ja, den är faktiskt i mål. Nicken från Namani. Första riktiga avslutet för... Långboll tänkt där för Namani och Jarl. Jarl gör det där bra. Namani till Kamara. Lushako, Felix Michel till Jarl. Och Namani trycker in kvitteringen 1-1. Ja, vilken sprakande inledning på den andra halvleken. Saletros för bollutskott. Och så tappar han till Nalic. Det var smart av Nalic, 2-1 läge. Pass in mot Löper. Willem Löper, men den touchen var inget bra. Han kommer helt ur läge. Här är Nalic igen. Med inspel och det är mål. Namani reducerar. Kommer Löper. Tar sig runt Rogic, gör det bra. Raskaj sätter fart nu. Raskaj letar efter Kamara. Han väljer att spela bollen till Adi Nalic. Nalic tar sig ner och skickar in bollen. Ja, det är bra! Det är mål! Det är Namani som nickar in den bollen till 1-1 i den 78:e minuten. Namani spelar Michel. Här är Raskaj. Jan med fina ytor nu. Jarl med inspel och här är 2-0. Samuel Namani har öppet mål. Till en Felix Michel. Ja, titta. AFC går fram här och det är Felix Michel och Samuel Namani. Namani i mål! Det är 1-0 för AFC Eskilstuna. Och det är inte alls oförtjänt och AFC varit laget som tryckt på i hela den här halvveken. Men de chockar hemma publiken. Det var väldigt svårt att ta bollen från honom. Namani, som sagt, är väg mot om inte lyckas ta bollen av Samuel. Nu är det bara chansen på Eskilstuna här. Podsic in mot Namani. Namani tittar på starkare i Namani på väg ett skott. Ja, det kommer chans till slut. Namani stark, bra FC. Namani sliter sig loss. Ska han skapa någonting här mot Holgersson? Ja, han kommer till avslut i alla fall. Även om han hamnade lite... passningen lite för sent. Mikkelsen. Gigovic. Det är trångt i straffområdet. Namani sen för AFC ensam mot 5 Helsingborg-spelare. Namani med bollen.